Vår första anhalt, drygt 4 mil från Gävle. Jag filmar. Filmar sandkisten, päron. Och sen kan vi tänka oss en kaffekanna där bredvid, men den blev kvar i Tyresö. På vår bil också. Titt på Joakim då. Min där stugan där. Härifrån. Från Storuman va? På väg mot Tärna. Tärnaby. Ska vi ta lite ens konung som kommer där. Det är 1 juli. Vi är hemma av vann. Och det ligger ungefär 2 mil från Tärnaby. Och Lisa har plockat en blomma. Vad heter den där blomman? Den heter Ål. Snörboll. Smörboll heter Smörboll. Den. Smörboll. Det luktar väldigt, väldigt bra. Och vi är på väg till Mo i Rana. Som ligger i Norge. Ungefär 9,5 mil dit. Det här Lisa. Är ett berömt ställe, säger Ritva. Förskräckt över att jag inte känner till dessa fantastiska ställen. Men vi lär oss, vi lär oss. Vi ska titta mer på Sverige. Då har vi en eld, eller en å, och fantastiska fjäll med snö. Och det är väldigt kallt. Och det är väldigt kallt. Nu åker vi. Här uppe, precis 100 meter från norska gränsen, så finns det en buss som säljer varor till norrmännen. Vi kan se om vi kan åka närmare, kan vi titta på det. Där handlas det för fullt. Och där har vi gränsen till Norge. Vi ska snart åka över. Va? Ska vi ta en bild där över fjället här? Ser man den här bäcken som sen blir en stor fors där nere? Här. Upp på Larcirkeln. Jag vet inte vad det finns en papperskorg. Filmar du? Mm. Hela 16, 22, 12, 22. Vad sa du? Vad filmar du? Jag filmar stugorna och så filmar jag fjällen där borta. Ja, vänta, får jag bara ta klart det. Hej! Hej, hej! Visst att man ville ha man, på sig själva, då? Jo, men det brukar vara så att man vill ha. Vill du, ja? Pappa? Ja. Stanna nu, stanna du. Hej! Hej, Lisa! Hur är det? Ja. Ganska trädgård. Ja. Hejsan! Vad tar du kort på? Hela alltet. Ja. På vattnet, på allting. Sen kommer vi bort till husen där borta. Kan du filma dig bort? Ja. Det var det där runda där ser ni. Där borta vi var nere då. Vi kunde ha husen där borta. Och sen kommer vi synas där borta där vi bor. Vad är det med det? Filmar du? Ja, tänkte det. Ska vi gå ner lite grann? Ska vi göra det? Ja. Gå ner till den där kanonen. Jag ska filma där sen.
Det var så vackert det här. Det är härligt. Får du det? Ja, järn, sten och så små stenar. Ja. Här ser vi då salongen på huset som vi har hyrt. Här sitter husmodern i full gång med vad hon ska göra tydligen, tror jag. Vi kan ta en närmare titt på vad hon sysslar med. Hon spelar linjebåtar och hennes rekord var med 200, men mitt är 300 och Joakim tror jag var 500. Och pappas var 600, tror jag det var. Ja. Så tror jag det var. Och nu håller mamma på att spela, så hon ska slå hennes rekord. Mm. Jag säger, så ska jag slå henne alltså på det spelet. Mm. Så hon har tagit alldeles nyss. 160 fick han för en stund sedan. Kristallkronan hänger i taket. Jag tror att vi... Här är vi hos Alberts bror. Det fanns laxodling här. Den fisken har stått ett år i havet. Det är ganska långt. Jag tror vi ska gå foder på den stora laxen här. Den här, exakt här. Ja, så får jag ta en bild där. Är han större? Ja, det här är som 4-5 kilo. Hoppsan! Hoppsan! Har du sett hur stora de är? Ja. Var det 20 att se på fisken? Springande. Men kanske pratsjuka. Tror du det? Va? Jag kan stiga där på andra sidan. Det där lilla på det. Hon har blivit 30 år. Ja. Jag går lite längre bort.